Kristina Mellström, intendent och kurator här på Borås konstmuseum. Kan du berätta något om den utställning som vi har här idag? Ja, just idag så har vi på Galleri 7 en utställning som handlar om en stor händelse i Borås. Och det är nämligen när avteckningen av Pinocchio-bilden, den stora bilden som Kari Palmqvist just har förfärdigat, som stod färdig faktiskt för 1,5 år sedan i samband med att vi invigde Pinocchio i Borås. Det galleriet ska ju vara en del av så att säga, aktuell lokal kultur och väcka debatt och skapa en närhet till människor. Hur gör ni, hur utvecklar ni det? Hur har ni tänkt göra det under just den här utställningen? Ja, den här utställningen är väl ett resultat över just den stora debatt som har föregått här i Borås. Inte minst det som jag har runt omkring mig just nu. Och det här är alltså 400 drygt inlägg i debatten. Många tyckte väldigt bra om det stora annalkandet, nämligen när Pinocchio kom in i stan. Men många var alltså emot. Och det där har ju alltså skildrats på den stora bilden. Och bakom mig här så har jag alltså alla dessa åsikter. Och det är väldigt spännande att botanisera här. Utdragen här, det är alltså direkta avtryck av Borås tidnings, ibland första sidor, ibland sista sidor, debattsidor och samlade intryck. Så vi har alltså inte plockat ut dem och lagt dem statistiskt ja och nej, utan folk får fortsätta läsa det här. Och det är en väldigt rolig debatt för att den är kolossalt nyanserad, det finns många spännande inlägg här. Jag tror också att många som var väldigt negativa från början har alltså idag ändrat sig. Och det kan man följa, till och med en del samma personer som från början hade mycket negativa åsikter har sedan modererat sig och mot slutet, och skulle ta fram dem idag och ställa dem framför det, så skulle säkert få ett nästan positivt resultat. För till exempel att, oj, blev han inte högre än så? Nämen. Han har ju sjunkit ner. Han är ju liksom nästan född i Borås här nu då. Det har varit en gammal dröm. Det var någon som sa att Pinocchio-statyn var lika hög som Poseidon i Göteborg. Stämmer det? Lika hög, den var högre. Är den högre också? Ja. Borås måste alltid vara lite högre. Nej, vi har ju väldigt ambition här i Borås. Alltså det är att det ska mätas, det ska synas. Ni har inte bara denna utställning här, utan ni har också en utställning med Lars Lerin. Mm. Kan du berätta någonting om denna? Det här är väl ett fantastiskt grepp att vi har kunnat få hit Lars med nästan hela sitt museum. Mm. Det är inte dåligt. Det är från Munkfors och nästan direkt ifrån väggen där uppe. Och fantastiska bilder från sån där hela världen, skulle jag säga. För Lars Lerin är ju en globetrotter som har verkligen vistats på många olika orter. Däremot har han aldrig, liksom du heter, varit i Borås. Så att det här är första gången, och det är vi jätteglada för, att få kunna spänna bågen lite högt. Så det är en klar favorit för väldigt många konstälskare. Vad är det som är på gång nu efter de här utställningarna? Ni håller på med detta i, hur länge håller Lerin-utställningen på till exempel? Lerin håller på ända fram i mars, så att det blir 7 mars slutar vi. Så här kommer räkna med en publikinvasion, och vi har redan nu fått massor av gruppbokningar. Men så under den här tiden så pågår ju en hel del här uppe på Galleri 7. Galleri 7 är alltså då, det ska vi säga, lokala galleriet här i bygden. För 7, det är ju 7 häradsbygden det står för. Och från början hade vi alltså 7 utställningar per år också, för att verkligen hålla oss till 7:an. I år blir det bara 6 sammanlagt. Men det är inga dåliga utställningar. Det är alltså ofta, ska vi säga, första gången man möter sin publik. Alltså, det är tänkt så, alltså, att det är konstnärer som då har gjort den här utställningen till någon slags inlägg, alltså där de befinner sig just nu, innan deras konstnärskap går vidare. De ifrågasätter kanske en del, och det hamnar på väg och man kan föra en diskussion. Så är tanken i det. Många av dem har ju ändå blivit slags paradnummer. Det har blivit jättefint att få komma in på Galleri 7 och få visa upp sig här. Så att man står på kö här. Det är väldigt attraktivt att komma in på Galleri 7. Och i de här utställningarna brukar vi ofta lägga in något lite intressant för allmänheten att ta till sig. Så till exempel någon kväll man träffar konstnärerna, man för en diskussion om konsten eller tekniken, eller som i det här fallet nu den allmänna opinionen kring den offentliga konsten. Det här är ju extra spännande, klart, och det här är ju rykande viktigt för alla boråsare än idag.
Ni har också gjort om lite grann i lokalerna, berättar du. Ja, det kan du berätta något om detta? Jag har ju arbetat här länge, så att jag har ju följt museets historia sedan nästan man invigde huset. 1975 stod det ju färdigt. Och nu de senaste åren har det verkligen genomgått en metamorfos, måste man säga. En verklig förändring. För att till exempel det här vackra utrummet som vi ju då hade från början, som liknade Luciana och många var förtjusta i, där ute hade vi skulpturer. Det har plötsligt fått ett tak över sig, så vi har nästan fått, ja, vi har fått 200 kvadratmeter till att hänga konst på. Ett underbart stort torg med ett fantastiskt vackert dansgolv. Ja, och där kan faktiskt folk både nyttja som ja, konsertlokal och som en allmän lokalitet i huset, som ett offentligt torg nästan. Dessutom har vi fått en videobox, det vill säga att vi har byggt en filmlokal i huset, vilket vi aldrig haft. Det var naturligtvis inte frågan om film, videofilm, det var ju inte aktuellt i början på mitten på 70-talet och framåt. Så det är först nu senare tid. Och vi har fått en intendentur i rörlig bild, och det är också fantastiskt. I mars månad så kommer kanske en ny utställning då, när Lerin-utställningen avslutas. Ja, då kommer många nya utställningar. Men alltså på Galleri 7 så växlar vi ganska så snabbt, ser du. För att vi redan 10 januari, när den här är slut, så påbörjas nästa utställning på Galleri 7. Som då öppnar någon vecka senare. Och det här är ett ungt, väldigt ungt konstnärskap. Oskar Nilsson ifrån vår bygd här. Och han har målat, han är utbildad i Amsterdam och har ett helt annorlunda måleri. Alltså, har aldrig visats förut på museiväggar. Så det blir väldigt spännande att se hur både publiken och han själv tar emot det här. För det är, ja, det kan jag lova att det blir intressant att brottas med. Det är inte vanlig konst, så att säga, utan det är ganska satiriska och elaka påståenden som liknar kanske lite grann serieteckningen och så vidare. Mm. Borås konstmuseum, jag antar att det finansieras delvis av kommunen. Men helt även hållet av kommunen. Kommunen. Ja. Jag tänkte också att det kanske fanns ett stöd från Västra Götalandsregionen nu när man i veckan har gjort ett avtal med Kulturrådet. Är det någonting som kommer att hända, något mer samarbete med anledning av det här avtalet? Det kommer säkert att hända en hel del. Det är nu mera bara planer eller en fram till idag, men vad vi har är ju stödet för vår rörlig bild. Där är alltså Västra Götalandsregionen vår huvudman. Så det är de som står för hela den delen av vår verksamhet. Men i övrigt är alltså kommunens museum. Det är fantastiskt att en kommun kan ha ett sånt här fint museum som är tillgängligt för alla som bor i regionen här. Mm. Tack så mycket, Kristina Mellström. Tack, välkommen hit.